Bingolotto presenteras av Toyota Center. Jaha, så var vi då här igen. Det är måndag kväll och det är de långa brickorna och det är fyra spel och det är lådor och det är tavlor och det är allt möjligt. Det är jackpotstaplar och bilar och bilhjul och allt vad det är för någonting. Och idag är det göteborgarnas med omnejd speciella bingo, alltså måndagkvällen. Nu kan de andra inte lägga sig i det, så nu ska vi vinna idag, vi som finns här. Lycka till med era brickor där hemma nu och telefonerna är laddade också, hoppas jag. Får ni en rad så småningom så bara ring, då finns det möjlighet på det ena och det andra. Tre stycken ska jag be att få presentera först. De sitter där. Först har vi nu Linda Bolin. Hon ska spela på bilhjulet så småningom. Och bredvid henne sitter är det Inga-Lill Rölander som tillsammans med Claes ska spela på det här andra bilhjulet som går. Och sen har vi då Sandra Johansson som ersätter sin morbror Roy som är bortrest. Det är väl så, Sandra, va? Så du får spela för honom istället idag. Lycka till ni tre. De har alltså vunnit att spela på bilhjulet. Det ska bli några stycken som vi ska låta fram idag som vi spelar nästa vecka på det. Dagens orkester kommer från Stenungsund. En dansbandsorkester som inleder nu med Du ska tro på kärleken. Jag har velat många gånger med tjejer hit och dit. Jag åkte på en ny, men alltid har jag funnit en trygghet här hos mig. Och nu så vill jag komma och verkligen vara med dig. Och jag sa oh, och det var länge sen. Ja, du ska tro på mig och tro på framtiden. Ja, jag sa oh, jag säger sanningen. Ja, du ska tro på mig och tro på kärleken. Jag vet att jag vill ha dig, men för det är det nog inte lätt. Det är nog inte lätt att fatta, fast jag förklarar på alla sätt. En enda sista gång, så jag får visa vad jag går för. Ja, jag ska visa den natten lång. Och jag sa oh, det var länge sen. Ja, du ska tro på mig och tro på framtiden. Ja, jag sa oh, du ska tro på mig och tro på kärleken. Tack så mycket. Mingos första låt, alltså Du ska tro på kärleken. Jörgen Rodén är sångare i det här bandet. Nu ska vi spela A-spelet direkt här. En rad, alltså en vågrätt sådan, betyder 100 kronor. Och tre stycken kommer fram på lådorna. Bara ring när ni får bingo. Här kommer första numret. Niklas 37. 37.
Olof 67. 67. Niklas 39. 39. Niklas 42, 42. Ivar 22, 22. Gustav 47, 47. Bertil 9, nummer 9. Ivar 29, 29. Det var en snabb bingo här, det är väl där hemma också. 25 03 00 031 är telefonnumret när ni får bingo. Olof 72, 72. Niklas 41, 41. Niklas 45, 45. Och som vanligt alltså bara vågrätta rader som räknas. Gustav 50, 50. Bertil 1, nummer 1. Olof 71, 71. Gustav 60, 60. Bertil 2, nummer 2. Niklas 35, 35. Ivar 25, 25. Niklas 34, 34. Bingo! Nu var det bingo lite varstans. Det var många här nere, förstår ni, i vår studio som fick bingo. Och det var ännu fler där hemma naturligtvis. 100 kronor alla som har fått ihop en rad. Alla affärer som säljer bingolottobricket till måndag betalar också ut vinster. Första sidan tar ni med. Hallå, hallå! Hallå, hallå, ja. Vem är du? Greta Detterberg. Hejsan Greta. Hej. Var ringer du från? Guldhede. Mycket välkommen. Tackar. Norra eller södra? Södra. Ja, ner mot Sahlgrenska där då. Ja. Ja. Välkommen till oss. Ja, tack. Har du haft någon tur i bingolotto förut eller? Ja, lite grann. Ingen låda eller sådär förut? Det har jag aldrig haft. Nej, nu har du först. Jag har fått sådana där lyckovinster, några stycken. Det har du fått, ja. Ja. Det är bra det. Vad ska du ha för nummer på lådan då? 13. 17 har vi inte. 13. 13 ska du ha, ja. Ja. Har du gjort idag? Jag har varit nere i stan. Ja. Så var jag köpte en extra lott inne på EKH. Och det var den du vann på? Nej, det var det inte. Nej. Så det egentligen har du slängt. Den har jag köpt henne på Guldestorget. Det har nej, gjort. På Dr. Fristorg. Där köper du dina lotter. Ja, det är bra. Nu kommer 13. Ja, tack. Nu ska jag bara säga det att ni som hade funderat på att åka till Skellefteå och köpa lotter till på lördag. För alla vinsterna gick vi i Skellefteå i lördags, vad märkte ni. Men det var alldeles galet. För vår dator som hade hoppat fel så inte en enda vinst gick egentligen till Skellefteå. Oj, oj, oj. Utan det var en till Västervik och så var det en till Bredbyn tror jag det heter uppe i norr. Och så var det en till dubbeljacken till Nässjö. Så vet vi det här i Göteborg i alla fall. Så det var ju inte roligt. Så nu har de haft vallfärdat till Skellefteå för att köpa lotter till inga nytta. Nu kommer 13. Ja, tack. Kaffe du? Ja, tack. Visst. Är du en kaffemoster? Ja. Du har vunnit ett års förbrukning, 24 kilo. Ja, fattar.
tack. Och så den här fina lila bryggan som står där. Inte den lila utan lila bryggan. Lila bryggan, ja. Gratulerar. Tackar, tackar. Hej då. Hej då, hej, tack så mycket. Hej, tack. Hallå? Hallå, ja. Vem är detta då? Barbro Vähänytty. Och ringer ifrån? Mölndal. Mölndal? Ja. Vad heter du efternamn Vähänytty? Vähänytty. Vähänytty, ja. Vähänytty. Vähänytty. Ja. Fint namn du. Ja. Jättefint. Du kanske känner igen det. Ja, jag tycker jag gör det så. Ja. På, hur då? Jag vann en bil i våras. Du vann en bil i våras, ja. Jag tyckte jag kände igen det, ser du. Ja, just det. Vähänytty, det är turnamnet, är du? Ja, det var tydligen det. Här heter man Olsson och är chanslös fullständigt. Ja, och så du får byta namn. Ja, man ska. Ifrån Mölndal, välkommen och välj en låda också. Ja, tack, nummer 9. Nian ska du ha. Bilen fungerar? Eller bytte du den direkt? Nej, jag tog bilen. Ja, härligt. Här kommer nian. Tack. Angered centrum. Tackar. Var det bit att köra där då, vet du? Ja, men jag har ju bil nu. Jag menar det. Ja. Presentkort på 2000 så du kan handla livsmedelshallen. Dessutom den här härliga korgen som du ser i bild med delikatesser, du. Mm, tackar. Gratulerar. Tack så mycket. Hej då. Hej. Hej. Hallå? Hallå. Vem är detta då? Ja, det är Bo Jakobsson i Kviberg. Bosse Jakobsson i Kviberg. Ja. Välkommen. Tackar, tackar. Bor du i Kvibergshuset eller var bor du? Jag bor i Kvibergshuset, ja. Det stora huset, ja. Nej, det är lilla. Det lilla Kvibergshuset. Det som är vid sida år där. Ja, det är som är det finaste utav alla. Det fick du sagt, ja. Mm. Men du är inte göteborgare? Jo, gemensam. Är du det från början, ja? Ja, gemensam. Ja. Var är du född någonstans? Jag är född där uppe där du bor nästan. I Lund? På Sampolgatan. Är du född i Lund? Jajamensan. Hur gammal är du? Jag är 52. Ja, men herregud, då borde vi ha sparkat boll mot varandra nästan. Ja, nästan borde. Ja, nej, jag har inte sparkat fotboll. Nej, och jag var rätt så bra så du mötte nog aldrig mig. Nej, nej, nej. Vad gjorde du när du var liten? Vad hade du för intresse? Ja, nej, det var allmänt bus bara. Det var det, ja. Ja. Du var nere och förstörde våra påskgällar, ja, tror jag. På Danske vägen. Ja. Det var ni inte roliga med, du. Nej, vad ska du ha för nummer? 14, säger hon. Jajamän. Vem sa det? Frugan. Frugan sa 14. Här kommer den. Det var en bra fru du har, du. Ja, det var inte du. Livsmedelshjulet. Ja, hon har tydligen varit och tittat där inne. Ja. Nu ska vi se. Du har vunnit mat för lika många tusenlappar som kommer där, ja. Nu drar jag till ordentligt här. Ja. Det kan bli 10 000. Och det kan bli 1 000. Eller det kan bli något däremellan. Nu rullar det fram här, ser du. Ja, ja. 3 000 får du nöja dig med. Ja, det är ju bra det. Ja, det var väl jättebra. 3 000 kronor livsmedel, grattis. Ja, tack för det. Hej då. Hej då, hej då. Hej. Och nu ska vi se vilka som vinner 1000 kronor. Kolla först vad ni kan vinna. Nu är det 1000 kronor guld och silver att vinna. Och här finns mycket att välja på. Ibland får man fundera ordentligt. Här kan du byta ut ditt vinstpresentkort mot vackra smycken, precis som bingobärra och bingolotta. Varför inte unna dig själv en gnistrande diamantring eller överraska någon med ett modesmycke? Du har 6 butiker runt om i Göteborg att välja på. 1000 kronor smycken, grattis! Fina presenter är antingen till sig själv eller till någon annan. 1000 kronor smycken, det gäller att ha ett av de här 3 numren nu oavsett serie om man ska vinna det. Här kommer första. Ni ska ha 14 504. Andra. 11 277. Och tredje. 13 101. Har ni något av de 3 numren har ni vunnit 1000 kronor smycken. Tar ni med i första sidan in till Anders Perssonsgatan 18 nere i Gårda. Det är alltså GDIF där. Eller Kungshalls bingo på Kungsgatan, gamla Grand. Där kan ni också lösa in det. Ta med första sidan och byt mot ett presentkort. En som vinner en likadan vinst är den här. Fastnar min armar. Här har vi den. Engelmark. Det står inte något förnamn. Engelmark, Annandagsgatan 7 i Göteborg. Engelmark som har stämpel där som han har satt på. Eller hon, vad det nu är. Och vem ska nu få chansen på jackpotstapeln som är uppe på 4 000 kronor? Jo, här har vi den. Om någon är hemma här. Nej, upptaget. Lägg på luren alla ni som spelar bingolotto nu. Skynda dig, släng på luren nu för nu är det någon som sitter i telefon. Du får en chans till så måste du ringa någon annan. Kasta på luren allihop nu som spelar bingolotto.
Tyvärr. Det går inte att ha telefonen upptagen när man spelar. Då ringer vi en annan här. Är det Greta? Ja. Hej. Hej. Vad gör du? Jag spelar bingo. Ja, vilken tur du hade att det var upptaget här på det andra. Nu kom du med istället. Nu igen. Har du vunnit förut? Ja. Greta Hertzman. Ja. När vann du senast? Jag vann 16 000 på stapeln också. Det var väl i våras, tror jag. 16 000 i våras på stapeln? Ja. Och nu är du här igen? Ja. Men och det var likadant förra gången, va? Då var du upptaget den första och sen drog du min då den andra. Ja, så ska det vara. Då ska du se. Nu är det inte 16 000 men väl 4 000 du har chans på. Ja. Men du har vunnit 10 brickor redan. Ja, det är bra. Ja, nu går jag bort här ser du. Ja. Ska vi se. Vad ska du ta för nummer mellan 0 och 9? Jag tar 8 igen. Alltså det var 8 förra gången. Ja. Vann du 16 000 då? Ja, det vann jag. Vad roligt du. Ja. Nu ska vi se då. 8. Mm. Blir det en 8 nu så vinner du 4 000. Titta här du. Nej, det blev 9 du. Ja. Du fick en bricka extra. Du får 11 brickor. Ja, det var bra det. Gratulerar. Vi hörs väl snart igen förstås. Ja, det gör vi. Hej med dig Greta. Tack. Hej, hej, hej. Greta Hertzman i Frölunda var det. Och nu hoppar vi från Frölunda till Stenungsund och Mingos orkester. Good luck, tja. I don't want a four-leaf clover. I don't want an old horseshoe. I want your kiss, cause I just can't miss the way they get the light shine like you. Oh, come on and be my little good light shine. Oh, your sweet delight. I want a good light shine. Hang in my arm, I do ever. I do whole, I do whole. I tonight. Don't want to steal the dollar, the rabbit's foot on the string. The happiness in your warm caress, no rabbit's foot can bring. Oh, come on and be my little good light shine. Oh, oh, your sweet delight. I want a good light shine. Hanging out of my river. I do hold on. Oh, come on and be my little, a good light shine. Oh, your sweet delight. I want a good light shine. Hang in my arm, I do ever. I do hold, I do hold, I do light. I found a lucky penny. I tossed it across the bay. Your love is worth all the gold on earth, and no one. Come on, be my little good light shine. Oh, your sweet light. I want a good light shine. Hang in my arm, I do ever. I do hold, I do hold, I do light. Come on and be my little good light shine. Oh, your sweet light. I want a good light shine. Hang in my arm, I do ever. To hold on tonight, to heaven, to hold on tonight. Tackar så mycket, good luck Sean. Nu ska vi se då vilka som charmades mest av dem. För den här låten är de som får en rad nu i B-spelet. För nu är det B-spelet det handlar om. 100 kronor och här kommer första numret. Gustav 60, 60.
Niklas 40, 4-0. Ivar 20, 2-0. Ivar 28, 2-8. Ivar 17, 1-7. Gustav 50, 5-0. Bertil 13, 1-3. Niklas 32, 3-2. Gustav 57, 5-7. Ivar 21, 2-1. Olof 61, 6-1. Ivar 23, 2-3. Bertil 9, nummer 9. Gustav 55, 5-5. Niklas 45, 4-5. Gustav 52, 5-2. Gustav 47, 4-7. Niklas 36, 3-6. Gustav 58, 5-8. Olof 67, 6-7. Bingo! Där var det bingo, ja. 20 rop var det innan tillräckligt många hade fått en rad här. Och första sidan alltså, det är kvittot på vinsten som ni byter ut mot en hundring när ni går in i en affär och hämtar det. Lycka till med det. Hallå? Hallå? Ja, hej. Vem är du? Marianne Lindström. Var ringer du från, Marianne? Jag ringer från Kortedala. Välkommen till oss. Tack. Grattis till turen idag. Ja, tack ska du ha. Ja. Har du jobbat idag eller vad har du gjort? Jajamän, det har jag gjort. Var är du någonstans? Jag är på Falkeskodelikatesse. Det är du? Ja. Se det är du. Ja. Vad gör du där? Är du den som lägger upp när man ska komma in och handla och sådär? Nej, vi är rena grossister, vet du. Ni är grossister, ja. Ja. Ja, ni har ingen detaljförsäljning. Nej, det har vi inte. Nej. Ja, men det är väl attraktiva grejer, va? Jajamän. Ni har allting i skaldjur och allting sånt där? Ja, då. Ja. Har vi mycket lax och konserver och humrarna, humrarna är dyra som vanligt. De är väldigt dyra, ja. Ja. Blev det någon bra fångst i år? Är det slut på hummerfisket nu eller är det mitt i det nu? Ja, jag tror att de håller på med det nu, ja. Ja, det var premiär för en 4 veckor sedan, tror jag. Ja, precis. Vad ska du ha för nummer? Nummer 2. 2, ja. Mm. Här kommer tvåan. Vårväderstorget. Det är ja. Ja, visst. Du har vunnit ett presentkort på 2500 som gäller i nästan alla butiker och vissa inrättningar på Vårväderstorget. Tack ska du ha. Du har en bit att åka, men det gör väl inget? Nej då. Grattis. Hejdå. Hejdå. Hej.
Ska också säga det att alla som vinner lådor idag får Mingos CD-skiva också här. Du ska tro på kärleken, heter den Mingos. Det är en extra vinst. Hallå? Hallå, ja. Vem är du? Johan. Ringer ifrån? Partille. Hur gammal är du, Johan? 28. Gillar du dansbandsmusik? Nej, inte så värst. Ingen vidare, nej. Nej. Jo, men det är fin musik, du. Ja, det kan det vara ibland. Ja, visst. Vad är det för typ av musik som du gillar mest? Nej, melodiös hårdrock idag. Melodiös hårdrock? Ja, det är ballader. Finns det melodiös hårdrock? Jag har aldrig hört någon i alla fall. Jo då. Gör du det? Jajamän. Ja, var bodde du någonstans, sa du? Partille. I Partille, ja. Mm. Vad jobbar du med? Jag är snickare. Snickare. Varsågod och välj en låda, du. Nummer 15. Nummer 15. Har ni att göra nu då, för det vilda? Ja då, det finns allt lite. Är du byggnadssnickare eller vad är du? Ja. Ja, nu kommer 15. Ja, tack. Tapeter, mattor och belysning. Du har i alla fall inga problem att sätta upp tapeter, du, va? Nej då, det går nog. Du har vunnit en presentkort på 2500 kronor. Förnya ditt hem genom att välja bland alla de olika produkterna i den här nya fina affären. Du ser exempel där. Ja då. Grattis. Ja, tack. Hej då. Hej då. Hej. Melodiös hårdrock, ja, herregud. Hallå! Hallå, ja. Vem är du? Margit Larsson. Ringer ifrån? Jag ringer från Frölunda hos min väninna Ulla. Är du hos din väninna Ulla? Ja. Var bor du annars? Johanneberg. I Johanneberg? Ja. Brukar ni träffas varje måndag? Ja, det gör vi faktiskt. Nästan. Ibland åker hon till dig? Ja, precis. Förra måndag, men då blev det inget. Varför då? Ja, det, alltså, det blir ingen vinst? Nej. Det blir det inget. Nej, nej, men ni spelade? Jajamensan. Ja. Har hon bjud... Förlåt. Ja, jag hörde hon sa något bakom ja, det. Ja, hon är med och gaggar, så det. Ja, hon är det, ja. Ja. Har hon bjudit på något gott idag? Du, ni har helt underbart. Vad har ni ätit? Lax. Åh. Oh. Ja. Det var så gott. Och så en drink först. En drink först? Ja. Ja. Vad hade ni hemma hos dig förra veckan då? Ja, det var så påvers. Asså? Nej då, det var också något. Ja. Mm. Ja, det är väl härligt om man kan umgås, så ja, du? Ja, visst, det är väl det. Och så delar ni vinsten, eller? Ja, och så min dotter är med här också, så du. Är hon med också? Jajamän. Ja, men hon fick ingen drink, va? Jo, det är klart. Den lilla tusen, hur gammal ja, är hon? Ja, du vet, hon är endast 45 år. Ja. Varsågod och väl. Jag tror vi tar nummer 8. 8:an tar vi, ja. Tack. Nu kommer 8:an här. En TV, du! Va? Vad härligt! En jättefin frukost-TV, 20-tummare text-TV med tillhörande fjärrkontroll. Ja, men Loke, ja. Hur delar vi på den? Ja, det kan man ju fråga sig. Det var en bra fråga, va? Du tänkte väl inte försöka, jag skulle säga att ni får varsin. Aldrig i livet, ni får ha den en månad var. Ja, det får vi. Grattis! Bara, vi kom fram, det var härligt. Tack så bra! Tack så hej, hej, hej! Då har vi lyckonummer igen. Första sidan gäller. Kolla vinsten. Nu har du chansen att vinna kläder för 1000 kronor. Och då har du mycket i klädväg att välja på. Här finns kläder för både herr och dam, tjocka och smala. Kläder i stora storlekar hittar du mängder av. Och dessutom ett stort urval av byxor. Har du nu den rätta turen? Är höstens och vinterns klädproblem lösta? 1000 kronor kläder. Grattis! Nu ska vi se vilka som vinner idag. Tre stycken nummer oavsett serie. Första kommer nu. 13 526. Andra. 10 952. Och tredje. 12 211. Där har ni dem som vinner 1000 kronor kläder. Första sidan är det som gäller. Ta med er den till Anders Perssonsgatan eller Kungshalls bingo på Kungsgatan för detta Grand. Där finns det alltså en bingohall som GDIF står bakom och där kan ni också få presentkortet. Nu ska vi se vem som vinner detta ytterligare. Inger Lorentzson, Opalgatan 37 i Frölunda, 1000 kronor kläder. Och 5000 är den uppe i nu. Jackpotstapeln. Och då ska jag ta ringa upp den här. Här har vi en. Den. Är det Eira? Ja, det är det. Hejsan. Hej. Eira Faltin, va? Faltin, ja. På Hisingen? Ja. Ja. Välkommen till oss. Tackar. Du har vunnit 10 brickor. Ja, tack. Och du har chansen nu att vinna 5000 kronor om du säger rätt nummer mellan 0 och 9.
Vad ska vi ta? Noll. Ja. En nolla. Då ska vi se om det kan bli en nolla här. Titta här du. Titta här. Oh. Har du sett så nära? Va? Ja. 11 brickor. Ja, tack. En extra bricka, grattis. Tack. Hej då. Hej då. Hej då. Vi ska nu gå över och spela på bilhjulet för första gången idag. Leif har ställt sig till rätta, Leif Thorén som är dagens kontrollant. Och där har vi också då spelaren, det var inte Leif, det var Linda det. Där är Linda som har med sig två stycken små barn. Ja. En kille och en tjej va? Nej, två barn. Det är två killar. Hej, vad heter du? Johan. Är det Johan och det är? Otto och Johan. Och Linda, välkommen. Ja. Var bor ni? Partille. Nu gäller det. Ja. Leif trycker igång hjulet. Det är Otto som ska stanna. Ja. Två gånger tryckte han för säkerhets skull. Det kan bli en bil och det kan bli 50 000 och 30 000 och 20 000 och 10 000. Men det är bra vad den blir. Ja. Kommer bilen, går nog förbi bilen så vi får försöka räkna in lite större summor här då. 20 000. 20 000. Gratulerar. Grattis. Grattis. Hallå. 20 000 kronor blir det. Och vi har två spelare till idag. Nu ska vi se vem som får komma hit nästa vecka. Där har vi bilen, en Toyota Corolla XLE Watch. 123 000 är den värd. Grattis. Vi ska ha CD-nummer. 774. Och lottnummer. 12 112. Såld i Statoil på Nedanvägsgatan i Mölndal. Statoil i Mölndal har sålt den här lotten som kan ge en bil nästa vecka. Älskar dig ännu heter nästa låt som Mingos här kommer med. Varsågoda.
this, om du känner det som jag. Älskar dig ännu heter den. Nu är det treans, eller rättare sagt C-spelet som står för dörren. C-brickan, 100 kronor i en rad. Första numret är redan här, kommer nu. Bertil 4, nummer 4. Bertil 11, 1-1. Olof 67, 6-7. Olof 68, 6-8. Ivar 28, 2-8. Gustav 56, 5-6. Ivar 27, 2-7. Ivar 21, 2-1. Gustav 51, 5-1. Första Niklas 43, 4-3. Telefonnumret. Gustav 48, 4-8. Gustav 57, 5-7. Niklas 41, 4-1. Niklas 33, 3-3. Gustav 55, 5-5. Gustav 54, 5-4. Bertil 10, 1-0. Olof 64, 6-4. Gustav 49, 4-9. Bingo! Det var det klippt. Det var 19 rop den här gången. Själv fick jag inte ens en 4. Jag har inte haft någon förresten bland 3. Men nu har vi det spelet på sidan. Då ska vi spela både 1, 2, 3 rader. Och det blir det viktiga spelet det. Alla som fick en rad nu 100 kronor. Lycka till. Grattis. Hallå? Ja, hallå. Vem är detta då? Det är Margareta Martinsson, Hisinge. Välkommen, Maggan. Tack. Kallas du för Maggan? Ja, de brukar kalla mig för det. Det gjorde du när du var liten tös också. Ja. Kommer du från Småland eller någonting sådär från början? Ja, jag är hallänning. Du har ett skorrande litet där. Ja. Var kommer du ifrån? Halmstad. Men du har bott länge i Göteborg? Ja. Sen 82. Bara sen 82 ändå? Ja. Du har inte den där breda halländska dialekten tycker jag. Du har redan gått över lite. Ja. Ja, det är bra. Vad ska du ha för nummer? Vi kör 20. 20, ja. Ja. Idag har vi bytt ut Åke Lidén som kontrollant. Han skötte sig inte förra veckan. Han var ute och slog en 7 när vi spelade. Ja, just. Nu kommer 7. Ja, tack.
Svenskt kött. Tack så mycket. Ja. Du har vunnit allt som du ser på bilden här, titta. Oj. Och dessutom presentkort på 2500 och handlar garanterat svenskt kött för. Tack så mycket. Gratulerar. Tack. Hej då. Hej då. Hej. Hallå? Ja, hallå ja. Vem är detta? Elinor Friberg. Välkommen Elinor. Var bor du? Slättaren. I på Hisingen. Ja. Välkommen till oss. Tack. Är ni många som spelar? Nej, vi är bara två. Det är du och? Min man. Du och din man sitter där. Vad ska du ha för nummer då? Nummer ett. Ettan här uppe? Ja. Nu ska vi se. Har du gjort något särskilt idag? Nej. Inte ett dugg? Nej, ingenting. Vart hemma och tagit igen dig? Ja. Nu kommer ettan. Tack. Smycken? Ja. Ska vi se, du har vunnit ett set i X-länk, både halsband och örhängen i 18 karats guld. Titta där. Mm, sammanlagda värde 2878 kronor. Ja. Gratulerar. Tack ska du ha. Hej då. Hej. Hej. Hallå? Ja, hallå. Med detta? Det är Berit. Är det Berit? Jajamensan. Som ringer ifrån? Rebäsvägen. Från Rebäsvägen? Ja. Det är inte så långt. Bor du på i Olskrogssidan eller åt andra hållet? Jag bor åt andra hållet, Rebäsvägen 11. Det gör du. Är det längst ner eller var ligger det? Första Sparbanken. Där nere har du det, ja. Jajamensan. Ja. Hur länge har du bott där? Du, jag har bott där i 1,5 år nu. Ja, så du känner inte till hur det såg ut förr där nere? Jajamensan, jag var med från början här. Ja, så var bodde du förut då? Du, jag bodde på Norra Gubberogatan. Då känner du till alltihop. Ja, jag är fastighetsskötare så jag känner till alla fastigheter. Säger du det? Ja då. Du vet allt om allt det. Det vet jag verkligen, ja. Ja. Hur gammal, nej jag ska inte fråga hur gammal det är, men Sven Rydell bodde en gång i tiden där. Jag tror att hans fru Ines bor kvar på, ja, på Ribbärsvägen. Ja. Och det var en fantastisk människa, Ines också. Ja då. Ja då, ser du detta Ines och hej. Och så kommer du ihåg gamla Epa som låg längre ner? Ja, du, där jobbade jag då. Det gjorde du? Ja, jag sålde potter. Ja. Ja, herre, jag hade en doktor som var på tredje våningen där, doktor Blume, han var väldigt snäll. Ja. Ja. Han kom alltid när man hade halsfluss och så. Ont i öronen. Ja, jajamän. Det hade ejlet ofta, förstår du, så att då gick jag där. Ja, så då gick du där, ja. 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 Och så har du väl varit på Olskogstorget på den gamla tiden också då? Jajamensan, på Lagerstorgsplatsen. Nej, men det var ännu tidigare menar jag på Olskogstorget. Ja, där nere, ja. På riktiga Olskogstorget. Ja, där de har parkering nu, ja. Där, ja. Jajamensan. Där stod hästarna och åt sin havresäckarna där, ja. Då. Du vet ju allt. Jajamensan. Vad ska du ha för nummer? Ja, du, gubben, han säger nummer 12, så jag tar 12. Du vet det mesta, men du fick inte lov att bestämma själv. Nej, du, jag fick inte det. Nu kommer 12:an. Tack ska du ha. Resehjulet. Wow, vad härligt. Nu ska ni ut och resa, ser du. Ja, tack. Ett presentkort på 500 först i taxfributiken så ni kommer igång lite sådär, va? Ja, tackar. Och så ska vi se vad ni ska hem. Danmark eller Tyskland, vad det nu kan bli. Tyskland helst. Det tycker du, ja. Ja. Nu ska vi se. Låter som kluckande vatten, tycker jag. Det gör det du. Lillsemester i Hamburg. Ja då. Va? Det blir gubbingar. Ja, så han ser nöjd ut. Ja, jättenöjd. Ja. Jag håller ett öga på honom där nere så inte han försvinner från där du. Det ska du lita där på. Resa Göteborg, Kiel, tur och retur, egen bil, alternativ bussresa till och från Hamburg, övernattning i tvåbäddshytt med fönster. Ja, det var ju bra, ni får fönster också. Jajamensan. Och övernattning i dubbelrum inklusive middagsbuffé i Hamburg och frukost på valfri hotell ur katalogen. Herregud, det blir en rullarsresa det du. Tack så mycket. Tack så mycket. Hej då. Hej hej. Hej. Hallå. Hallå. Är det någon kvar? Nej, det var väl inte det, va? Jag tror att det var sista samtalet vi hade, men telefonen ringde ändå för skojs skull. Jag lurar mig lite. 1000 kronor att vinna istället. Titta vad det är nu. Nu har du chansen att vinna 1000 kronor av vad havet har att erbjuda. Du har ett stort sortiment av havets läckerheter att välja bland. Du finner skaldjur av alla de sorter du kan tänka dig, hemlagade sallader och ett stort urval av rökt och gravad lax. Laxfat och skaldjurslådor är omtyckta alternativ till festen. 1000 kronor av havets goda. Grattis! En fin vinst, 1000 kronor havets läckerheter. Första numret som vinner är oavsett serie kommer nu. 12 545. Andra. 11 417. Och tredje. 10
56. Där har ni de tre som vinner havets läckerheter. Det är många fler än tre, men tre per serie alltså. In och hämta vinsterna för presentkorten då på Anders Perssonsgatan eller Kungshalls bingo. Så har vi en till som vinner likadan vinst här. Den har vi här och det är Gerd Lindmark, Sunnerviksgatan 17 på Hisingen. Och 6 000 kronor. Det stiger. Om vi ska se nu om någon är hemma här då. En rejäl signal. Låter nästan som faran över. Oj. Ingen hemma nu. Med den signalen ska man i alla fall inte ligga och sova. Nu ringer. En signal till. Nej, då ringer vi en ny. Nu ska vi se här då. Nu ska vi se. En signal till, sen slänger vi på. Då rullar vi igen då. Och så tar vi den här. Det kan ju vara någon annanstans att spela. Det viktiga är att ni tänker på att ni skriver ett telefonnummer där ni vet att ni ska vara den veckan. Nu då? Ja då. Är det Donald? Ja, strax. Hej, hej. Ja, hej då. Är detta Donald? Det är Donald, ja. Vem var den förre där? Ja, det var Leif. Det var Leif först. Vem är det? Ja, det är en kompis. Det är en kompis. Jajamäta. Men du ser på tv? Ja, då, ja. Ja, jag ser det. Du har skrivit så noga här också så att du följer detta noga. Ja, det är något fint. Och så är du hemma också där, för har du vunnit 10 brickor till nästa vecka. Ja. Och nu har du chans, Donald, att vinna 6 000 kronor med rätt nummer här. Ja. 0-9, vad tar du? Tala nummer 7 då. Nummer 7, ja. Japp. Klimatgatan på Hisingen bor du. Japp. Då slår vi. Ja, tack. En 7 så vinner du 6 000. En tvåa du. Ja, det gör inget. 10 brickor. Ja, du ska ta. Grattis, hej då. Hej då, hej då. Nu är det dags för föreningsdraget. Alla föreningsledare och alla som är med och spelar i någon förening som säljer lotter. Håll i er nu, för nu ska ni se här vilka nummer ni har som ni ska hoppas på sen. Här har ni alltså alla föreningarna som säljer brickor. Och så får man då ett nummer för var 25:e lott man säljer. Och då har man chans att vinna 10 000 eller 1 000 kronor alldeles strax. Här kan man följa då till vänster hur många nummer de har och till höger vilka nummer. Skogen har 20, Sävehof 32. Frölunda 44, Vasaitna 26. Och sista högsta nummer idag är 679 som Överås hade. Och Leif Thorén står där borta nu. Det är härligt när kontrollanten är på plats. Och nu ska han rulla på den här guttingen för att dra fram första bollen. Som alltså ger 10 000 kronor. Tar vi bort sigillet. Ner med näven. Och så lägger vi den med ryggen häråt så vi inte ser vad det är för nummer. Den ska vi vända på sen. Nu kommer första tusenlappen. 1000 kronor går till. Kameran, kom igen, kameran. 474. 474. Vem har det? Jo. Smycke idrottsförening 1000 kronor. De har vunnit lite grann nu. Smycke IF 1000. Nu tar vi en ny tusenlapp. 282. Spännande när du gör så. Kommer komma, ser man en siffra i sänder där. 282. Och det är Kärra handbollsförening som får 1000 kronor. Och så kommer den tredje tusenlappen. Det blev nummer 303. 303. Vilket var Lundens AIS 1000 kronor. Och här kommer en tusenlapp till. –516.
516. Vilket är, där har vi den, ja. Tollreds AIK handboll, eller Taik HK. Jag tror att det är en farmarklubb till Tollreds AIK, va? Och sen tusenlapp till. Det blev nummer 72. 72. Och då är föreningen Fellows Fässberg, IF Fellows Fässberg, spelar band ut i Mölndal. De har vunnit en tusenlapp. Vem vinner 10 000 då? Jo, den här. 107. 107. 107 som är Gais. Heja Gais! Gais får 10 000. Nu börjar den ekonomiska uppryckningen i Gais, ja. Nu fick de 10 000. Nu börjar det. Och där står paret Rölander. Claes och Ingalill. Tjenare. Vi börjar med Ingalill här. Tjenare. Hej. Och här är Nöstrabuse, förstår ni? En klasskamrat till mig på Östra Realskolan en gång i tiden. Allt är bra? Ja. Ja, är du Gaisare eller? Nej. Höjsare. Höjsare. Ja. Nu gäller det. En bil. Ja. Tryck Leif. Både Claes och jag hade bollen, eller hade våra läxböcker som målstolpar på den tiden när vi kickade poängen. Vad grejer det? Du, det här ser bra ut. Han går för fort, va? Nu gäller det att samla in så mycket det går här då. Det blir 20 000 där också. Grattis! 20 000. Grattis. 20 000 kronor och nu ska vi se då vem som får komma hit nästa vecka. Här kommer den som har chans att vinna Toyotan här. En Toyota Corolla XL E-Watch för 123 000. Serienummer? 777, triss i sjuor. Och lottnummer? 13171 såld utav Bergsjö idrottsförening. Bergsjö idrottsförening har sålt lotten. Ni som vinner bilar och sånt, nu ger till känna så fort som möjligt så vi får koll på er redan imorgon. Det vore bra. Nu ska vi gå över till Mingos igen. Där står de och längst till vänster där, förstår ni, där står en gästartist idag. Han är gitarrist med den bruna gitarren, heter Trygve Johansson. Spelar faktiskt i tidigare Göran Lindbergs orkester också. Känner väl igen honom. Välkommen också. Och nu ska han tillsammans med övriga i Mingos framföra Saknar dig. Om du saknar mig, minns hälften vad jag saknar dig. Räcker mera väl för mig att älska dig. Jag vet att hålla vid öppen, kom bara in. Jag saknar dig min kära. Ända sen den dag du flyttade hemifrån sitter jag och väntar vid min telefon. Jag önskar att du ringde mig någon gång ibland och vill att du ska tänka på mig lite grann. Om du saknar mig, visst hälften var jag saknar dig. Kanske att jag någon gång har sårat dig. Medge det var fel, kan du förlåta mig. Varenda natt så vaknar jag av saknar dig och väntar på att du ska komma hem till mig. Om du saknar mig, visst hälften var jag saknar dig. Räcker mer än väl för mig att älska dig. Jag med dörr står alltid
dig min kära mer än någonsin. Och jag och min dörr står alltid öppen för bara er. Jag saknar dig min kära mer än någonsin. Ja, jättebra. Nu kommer det viktigaste spelet. Nu kommer det spelet. Nu börjar vi med en rad, så har vi tre lådor och sen har vi två rader och då har vi två Frölunda torgspelare och så har vi tre rader ytterligare två Frölunda torgspelare. Så nu ger inte upp nu för den tredje raden är spelad. Först en rad alltså, 100 kronor. Niklas 35, 3-5. Ivar 24, 2-4. Gustav 54, 5-4. Olof 69, 6-9. Gustav 46, 4-6. Gustav 47, 4-7. Olof 64, 6-4. Ivar 18, 1-8. Niklas 41, 4-1. Olof 66, 6-6. Bertil 4, nummer 4. Gustav 59, 5-9. Bertil 7, nummer 7. Niklas 39, 3-9. Ivar 17, 1-7. Niklas 37, 3-7. Bertil 6, nummer 6. Olof 62, 6-2. Niklas 45, 4-5. Bingo! Det var en rad det jag på 19 rop. Den som har fått en rad nu har alltså vunnit 100 kronor. Men har lika stora chanser som alla andra och borde få två och tre rader så småningom. Nu är det en rad alltså. Hallå? Ja, hallå. Vem är du? Bengt Lindgren. Bengt Lindgren? Ja. Som ringer ifrån? Nordenskjöldsgatan. Mitt i centrum? Ja. Välkommen Bengt. Tack så bra. Har det hänt något särskilt idag? Ja, jag har varit i Danmark. Har varit i Danmark? Mm. Ja, fram och tillbaka. En ganska fin tur va? Ja då, mycket lugn. Fint väder har det varit också. Ja, och resväder i alla fall. Ja, du gör en liten trip så där emellan varven. Ja, just det. Ja. Det blir så. För nöjes skull eller bara för att handla någonting eller hur? Nej, det är, ja,
avkoppling. Man gör det för nöjes skull. Ja. Var det någon underhållning på båten? Ja, det var det. Vad var det för något? Det var Ronny Hartley. Ja, oh, bättre kan det inte vara. Nej, knappast. Ah. Knappast. Härligt du. Ja. Ja. Vad ska du ha för nummer? Nummer 6. Nummer 6. Ronny Hartleys fina violin. Just det. Nu kommer sexan. Tack. Allt för bilen. Jaha. Allt för bilen, ser du. Ja, bra. Du har vunnit ett presentkort på 2 500. Ja, det är biltillbehör och hyrbil och bilreparationer och hjälp till bilköp och sådär. Du väljer själv. Jaha. Gratulerar. Tack så bra. Hej med dig. Hej. Hej. Hallå? Ja, hallå. Vem är detta? Annika Johansson från Partille. Välkommen Annika. Tack. Welcome. Vad har du gjort idag då? Jag har varit och umgått med min son. Ja. Du har varit och umgått med din... Ja, jag har lekt med honom hela dagen. Ja, det är en liten kille du har hemma. Ja, ett år. Oj, oj, oj. Då har du full sysselsatt. Ja då. Har ni varit ute och promenerat också? Ja. Ja, det har ju varit sånt väder idag så det har nästan varit vår mer än höst. Ja. Vad ska du ha för nummer? Nummer 5. Nummer 5. Han går till lagt sig nu. Ja. Mm. Nummer 5 kommer här. Tack. Verktyg. Ja, det blir bra. Ja, jättebra. Du är snäll. Det var inte just verktyg du hade tänkt dig, va? Ja, men det är inte fel. Ja, det är ju jättebra grejer. Ja. Jag brukar återkomma till Svensson där när han köpte en hyllsnyckelsats åt henne där, va, i present. Det var väl roligt gjort. Du har vunnit verktyg och inte vilka som helst. Du ser dem här, va? Ja. Fina grejer av hög kvalitet, högsta kvalitet. Totalt värde 2 500. Jättebra. Ha det så bra. Tack. Hej då. Hej. Hej. Hallå? Ja, hallå. Vem är du? Jag heter Gina. Gina? Ja. Hejsan. Hej. Var ringer du ifrån? I Frölunda. Frölunda, ja. Gina, det är väl inte sådär jättevanligt namn, va? Nej. Det säger du varje gång. Har du varit framme förut? Ja, jag är rätt många gånger. Ja, har du? Ja. Italienskt härligt namn, Gina. Just det. Lollo Brigida. Minns du henne? Ja, jag har döpt efter henne. Alltså det är du? Ja. Ja. Var pappa som bestämde dig i så fall, va? Nej, mamma. Var det mamma? Mm. Ja. 3, 4, 10, 11 eller 16? Vad sa du till mig? 16. 16. Vem var du att fråga? Min son. Ja. Då ska vi se vad det kan vara i 16 här. Vad heter sonen? Jimmy. Jimmy. Ska inte han ha något namn efter italienare? Eller? Paolo eller något? Nej, det är inte så. Jimmy. Här kommer 16. Bensin med mera. Ja, ja, visst. De har ju allting, vet du. Precis. 2 500 kronor bara välja fritt hos någon av stationerna runt om i Göteborgsområdet. Ja, det är bra. Grattis och hej. Mm, hej då. Och det där var alltså en rad. Nu ska vi gå vidare till 2 rader. Nu är det för sent att ringa på en rad. Nu är ni som får 2 rader som ska ringa. Och när ni gör det sedan så tar ni med er lotten till telefonen, för de frågar ju direkt efter vad ni har för nummer och allt detta, va? Så ni tänker på det, så går det fortare när ni kommer väl dit. Nu är det 2 rader och här kommer alla nummerna som har varit för en rad först. Och det ska vara 2 vågrätta rader. De får vara på vilken ruta som helst, bara de är på samma bricka. Här kommer nästa nummer. 200 kronor att vinna. Ivar 25, 25. Gustav 53, 53. Niklas 31, 31. Olof 61, 61. Ivar 30, 30. Bertil 13, 13. Olof 63, 63. Bertil 5, nummer 5. Ivar 21, 21.
Gustav 55 55. Bertil 8, nummer 8. Bingo! Där var det färdigt, ja. Det var 30 rop, va? 30 rop. Så alla som har fått två rader nu, samma bricka, har vunnit 200 kronor. Grattis till det. Hallå? Hallå? Vem är du? Ja, jag ringer för min man, Helge Karlsson. Du ringer för Helge? Ja, han är hes, han har ingen röst. Och nej, ja, du låter ju inte hes. Jo, du är lite, ja. Vad heter du? Jag heter Doris. Är det Doris och Helge? Ja. Ja. Och nu, var bor ni någonstans? Guldringen. Guldringen. Ja. Välkommen till oss. Tackar, tackar. Nu har alltså Frölunda torgspelet kommit fram här. Nu ska jag bara säga en sak här innan så jag inte glömmer det sedan. Imorgon är det en sån här Frölunda torgdag igen. Imorgon kommer vi till Frölunda torg och då tar ni med i dagens brickor ni som har möjligheter. Så ska ni få extra möjligheter att vinna på dagens brickor ute på Frölunda torg imorgon. Och så säljer vi också ett bricke till nästa måndag. Och vi börjar ifrån scenen klockan 12:30 med dragningarna. Men redan klockan 11 går det bra att komma dit och köpa bricket till nästa vecka. Så får ni ju en liten gratislott för varje bricka ni köper som vi sen har dragningar på där ytterligare. Så två stycken dragningar. En stor dragning på dagens lotter och en på de nya som ni köper till nästa vecka. Och Pierre är där med sitt dragspel, tror jag, underhåller innan också. Så det är god stämning. Så välkomna till Frölunda torg imorgon klockan 11 börjar försäljningen och 12:30 börjar dragningarna. Det känner ni till. Nu ska vi se, du har en chans på 75 att vinna en bil, en Toyota nu. Nummer 7. Nummer 7 tog du direkt, ja. Och då är det på det viset att bilen måste man ta i första läget, det känner du till. Nu kommer 7:an och så länge du får olika färger får du fortsätta. Du börjar med röda försäkringar. 1000 kronor presentkort på försäkringar. Ja, nummer 30. Och så tar vi 30, nu får de inte vara röda du. Nu ska det vara en annan färg här. Grön mat. Det var ju bra. Mm. 1000 kronor presentkort på mat. Tackar. Och sen tar du? 28. 28. Inte röd och inte grön. Nej. Och den är lila och det är kläder. Oj, det var till mamma. Ja visst, 1000 kronor kläder. Jaha. Var det till mamma det? Ja, det var till mamma. Ja. Och sen nummer 2. Ja, det är pappa som ska ha försäkringarna. Jaha. Ja. Och så har vi nummer 2. Rött och grönt och lila får det inte vara. Nej. Där fick du grönt. Ja. 3000 kronor varierande grejer. Ja, gratulerar. Tackar. Hej då. Hej. Hallå. Ja, hallå. Vad heter du? Marina Wahlberg. Välkommen Marina. Tack. Var bor du? Jag bor i Partille. Och du har nu en chans på 71 att vinna en Toyota. Ja, jag tar 19. 19 här uppe. Ramar och kort. Ja. Vad kan det vara för något? Ramar och kort. 1000 kronor valfritt. Ja. Ramar, gratulationskort, fotoalbum, almanackor och så vidare. Ja. Ja. Jag ska ta en till. Ja, fortsätt. 26. 26. Den får inte vara röd. Nej. Grön, Frölunda torg, valfritt. 1000 kronor vad du vill. Ja. Och sen tar du? 23. 23. Du håller dig i denna stoppen här. Mm, det är min familjs födelsedagar. Jaha du. Mm. Inte rött och inte grönt. Mm. Den var grön du. Ja, men det gör inget. 2000 kronor. Ja, tusen tack. Gratulera. Hej. Hej då. Hej då. Och det finns två chanser kvar att spela på Frölunda torgspelet idag. Så fem chanser imorgon på torget också om ni kommer dit. Då ska fem stycken av er som kommer till Frölunda torg vinna och få spela på Frölunda torgspelet imorgon. På dagens brickor alltså. Så det är dubbla möjligheter på dagens brickor. Nu ska vi spela tre rader. Nu gäller det 500 kronor för tre rader på samma bricka. Oavsett vilken ruta de kommer på. Och det är de här numren som har gått och nu kommer nästa. Nu ska vi ha tre rader. Nu är det bara ni som har tre rader som ska ringa från dem här nu. Här kommer nästa. Ivar 27, 27. Olof 71, 71. Gustav 50 50. Olof 65 65. Bertil 14 14.
Niklas 40 4-0. Niklas 44 4-4. Bertil 12 1-2. Bertil 15 1-5. Bingo! Där var det klippt. Jag tror vi hade fyra bingo här nere i studion i alla fall som fick tre rader. Och där hemma är det många, många fler. Och antingen ni har en, två eller tre rader nu, eller två av varje, eller om ni har alla tre, både en, två och tre, så går ni och hämtar era pengar i närmaste affär som säljer bingolottobrickor. Man kan alltså vinna både på en rad, på två rader och på tre, i så fall vinner man 800 kronor. Kolla på dragningslistan så ni inte går miste om några vinster nu. Hallå? Hallå? Vem är du? Asta. Hej Asta. Hej. Var ringer du ifrån? Linnéstaden. Har du vunnit bingo både på en och två och tre rader? Ja, eller det har jag gjort. Alla tre? Ja. 800 kronor du. Tackar. Och så också nu chans på en bil här. Ja. Och det är en chans på 68. Du ser det nästan bara gröna och röda som har gått. Ja. En chans på 68. Du, ska du ha bilen, ska du ta den direkt nu. Vad tar du? 67. 67. 67. Gula leksaker du. Jaha. Ja, 1000 kronor leksaker. Ja. Och vad tar du sen? 31. 31, den får inte vara gul. Nej. Ja. Har du otur. Sett vilken otur? Ja, men jag är glad att jag kom fram. 1000 kronor leksaker du. Tack ska du ha. Grattis. Tack. Hej då. Hej. Hallå? Ja, hallå, ja. Vem är du? Lars-Erik Almén. Lars-Erik Almén. Ja. Välkommen. Tack. Nu har du chansen här. Nu har du alltså en chans på 65, blir det väl, att vinna en Toyota. Vad tar du? Jag tar nummer 13. 13. Var bor du någonstans, Väster? I Kållered. Jajamän. Nu kommer 13. Grön mat. 1000 kronor mat. Ja, tack. Vad tar du sen? 17. 17. Då håller det här, ja. Den får inte vara grön. Nej. Röda glasögon. Ja. Ja. Det är inte dåligt, för det behöver man ha. Har du glasögon? Ja då. Har du båda två. Passar du i rött, tror du? Nej, det gör jag nog inte. Men jag tror att man är lite feg. Du vet, jag har blåa nu. Ser du så bra jag passar? Ja, du ser inte så dum ut. Nej. Det är bra närbild på dig. De sa till mig det, så du, att du ska ha blåa glasögon, sa de. Ja, tack. Får du se så snyggt det blir. Ja. Vad tar du sen? 68. Inte grön och inte röd. 68. Frölunda tar ju valfri lila. Ja. Vann du det också, 1000 kronor? Ja, det vet du om. Fortsätt. Vi tar nummer... ska vi ta 16? 16, ja. Inte rött, inte grönt och inte lila. Nej. Blåa blommor fick du också. Ja, det var inte dum. 1000 kronor blommor. Och så har du en chans till om du nu skulle få en... vad är det kvar? Ut det där gul, va? Så får du den också. Ja, då tar vi 42 då. 42? Den är inte den röda där. Den här? Den tar vi, ja. Den tror du är en gul, ska vi ha. Det är en gul där, vet du. Ja, men det blir inte gult det. Nu ska vi se. Grön var den, det hade du förut. Ja, det hade jag det. 4000 kronor varierande saker. Ja, det är inte dumt. Grattis. Det är faktiskt första Hej då. Gången. Hej med dig. Hej, hej. Och då är det alltså på det viset att vi ska visa att bilen låg också. Och Sverre som är producent, han håller upp. Det var i Gustav-raden idag, förstår ni. Det var ingen som tog Gustav. Och det var 47. Där var den. Där var bilen. Och nu är ni välkomna till Frölunda Torg imorgon. Då tar vi bort bilen, men i övrigt så är alla de andra grejerna med. Så fem stycken ska få chansen att vinna 5000 kronor var, om man har chans på det. Plus en massa andra grejer med de nya lotterna. Så mycket välkomna till Frölunda Torg imorgon då. Nu ska vi se vem som vinner lyckonummer igen. Det är 1000 kronor att vinna. Nu gäller det 1000 kronor resor. Vinner du här har du chansen att med färja bege dig till Danmark. Kanske till Frederikshamn med sitt äventyrsbad. Eller varför inte en äkta dansk krog. Kielkryss med middagar, shopping och dans natten lång har du också att välja på. Till Tyskland finns även andra resmål såsom Lübeck och Hamburg. Valet är ditt. 1000 kronor resor. Grattis!
Ja, ska vi se vilka som vinner. Det är tre nummer här också oavsett serie. Första kommer nu. 12 497. Andra. 14 657. Och tredje. 11 112. 11 112. Något av de numren, 1000 kronor reser. Danmark, Tyskland eller vad ni nu vill ge er iväg för den där tusenlappen. Här har vi en till som ska vinna en likadan resa. Där har jag en i handen. Det är Hugo Granstedt, Södra Fjädermålsgatan 12 i Göteborg på Hisingen. Och jackpotstapeln är uppe i 7000 kronor. Näst sista chansen idag på den. Och jag kommer nu att ringa upp här. Gustafsson. Ann-Marie träffas hon. Ja, ett ögonblick. Tackar. Det är du. Det är du. Hej Ann-Marie. Hallå, ja. Hej du. Hej. Hej. Vem var det som svarade? Det var gubben. Ja, han trodde det var till honom där, ja. Han trodde det var gubben. Ja. Ja, vad heter han? Olle. Olle. Olle och Ann-Marie på Köldgatan, Hisingen. Ja, jajamän. Och nu har ni vunnit 10 brickor och nu har ni chans här borta på 7000. På 7000? Ja, om du säger rätt nummer mellan 0 och 9. 9. Nian, ja. Nian. Då slår vi. Nian ska vi ha nu då, så vinner du 7000. Nej. 4 blir det du. Jaha. Ja, men ni har 10 brickor, 5 var nästa vecka att spela på. Jaha. Hej då. Hej då. Tack så mycket. Hej. Och nya chanser att vinna blir det nu med hjälp av personnummer. Nu ska ni skriva upp hela ert personnummer, alla 10 siffrorna. Och de 2 första som kommer fram på telefon vinner ett antal 100-lappar här alltså. 100-lappar. Alla 10 siffrorna. Nu kommer jag att slå här på hjulet. Och har ni en siffra någonstans i personnumret som överensstämmer med den, så kryssar ni eller ringar in den. Ni får bara ringa en eller kryssa en för varje slag. Här har vi första numret då som ni får lov att markera om ni har med det. Ni ska ha en 7a. En 7a. Har ni 2 7er får ni bara markera en för varje slag, det vet ni nu. Och sen går det bra att markera en 4. Vi fortsätter med en 3a. Och vi fortsätter sedan med en 0a. Och sen är det dags för en 5a. Fortfarande ingen dubbelsiffra, utan det är 5 olika siffror som ni ser. Och så kommer det en 4 till. Så fort ni får alla 10 så ringer ni. En 9 och 25 0300 ser ni telefonnumret i bilden. En 7a. En 2a. 10:e siffran, nu finns det chans att få sitt personnummer här. Jag tror att det är många faktiskt som väntar redan på en enda siffra. En 3a till. Vi slår ett par till förstås. Tills vi har 2 stycken som hänger där uppe i telefonsystemet. Ytterligare en 5a. En 2a. Fick vi med en 1a också. Nu står jag sista slaget. Och det bidde en 9a också. En 9a. 25 0300 telefonnumret. Jag tror att vi har 2 som hänger där uppe som ska kontrollera spåren ordentligt. Och i väntan på att vi tar fram dem här så ska vi nu lyssna på Mingos med Citytjejen. Thank you.
sitter tjejen är sig lik. Det finns ingen romantik. Ofta livet väldigt krasst. Känslor ser hon som en last. Men själv vill jag något mer. Med flyktigheten som jag ser. Kärlekslängtan plågar mig. Sitter tjejen roar som jag få en tjej som det en dag kan inte ge dig någon ring. Har inte råd med någonting. För att du ska se just mig har jag gjort en låt till dig. Snälla hör den som jag har. Se till tjejen stanna kvar. Citytjejen var det. Hallå? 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 Ja, det är Ivan. Tjena Ivan. Tjena, hur är det med dig? Jo, det är bra. Alltså? Var bor du? Ja, jag bor i Högsbohöjd. Vad heter Högsbohöjd? Ja. Jajamän, nu ska vi se så du. Ja. Hur många hundralappar du vinner? Får du en nolla vinner du 1000 kronor. Ja, tack ska du ha. Det är det du räknar med? Ja, det spelar ingen roll. Jo, men det blir bra. Titta här ska du se. Ja, det ser du. Du har en 1000-lapp. Tack så mycket. Gratulerar. Tack så mycket, Flunke. Hej då. Hej, hej. Hej. Hallå? Det är Kari Olsson. Hejsan, Kari. Var bor du? Jag bor i Angered. I Angered. Norsk jente från början. Ja, jag är gift med en som heter Leif Olsson också. Det är du, ja. Ja. Du har hittat rätt, du. Ja, det har jag. Ja. Nu ska vi se hur många hundralappar du vinner. Ja, tack. Varifrån i Norge kommer du? Tönsberg. Ja. Det blir bra för dig också. Ja, du ser inte illa ut. 700 kronor. Tackar jag för. Gratulerar. Tackar. Hej då. Hej. Hej. Och nu ska vi se vilka som vinner brickor till nästa vecka i företagsjakten. Det är 10 stycken som får 5 brickor, 10 får 2 brickor och 20 får 1 bricka. Kolla här nu ska ni se. De går i bokstavsordning. Lätt att hänga med. Det är efternamnen alltså som går i bokstavsordning. Och här kommer de 10 som vinner 2 brickor. Det är alltså dubbelt så många vinnare här nu, det hoppas jag har lagt märke till, som det var tidigare. Och så kommer det 20 stycken som vinner varsin bingolottobricka. Och ni går ner till Anders Perssonsgatan 18 nere i Gårda hos Kerief eller till Kungshalls bingo på Kungsgatan och hämtar ut era brickor. Har ni inte hämtat dem på ett tag så kommer de hem till det, tror jag. Här har vi alltså hela gänget som rullar fram. Teddy Mörk på Fjärde Långgatan. Jag för mig vann någonting förra veckan också. Han har tur den. Ja. Och då tar jag fram den här lilla skålen med de här 40 namnen. För 2 av dem ska också vinna en tv-apparat. Här är den första som gör det. Och det är en av dem som har vunnit 5 stycken bingolottobrickor. Och dessutom en tv-apparat. Jag säger grattis till Norun Ivarsson. Norun Ivarsson, Fänkålsgatan 11 i Angered, har vunnit en tv-apparat också. Och det har också gjort den här. Norun var säkert också en norska.
Här har vi en utav dem som har vunnit en bingolottobricka som har chans på en TV, nämligen BM Osols. Britt-Marie kanske. Osols, Rundradiogatan 7 i Frölunda, en TV-apparat också. Gratulerar! Det är fina grejer det. Nu ska vi lotta ut 5 stycken såna här härliga cykelhjälmar. Va? Vi ska se, jag kanske var fel ute här. Nej, vi tar för cykelhjälmarna nu. 5 stycken cykelhjälmar. Och det är de här Musse Pigg-hjälmarna, eller vad var det för något? Märta Gustafsson, Eketrädgatan 16, vinner en sådan. Där ligger de i bild, ja. Där ska Märta se fin ut, de kommer ut med den, va? Och så har vi ytterligare en. Det är Arne Pettersson, Vårmånadsgatan 20. Och vi har... Här har vi den. Annelise Sar, Västergärdet 11 i Angered, har vunnit en cykelhjälm. Och så har vi en här. Astrid Andersson, Dr. Forselius, Backe 9 i Guldheden. Där är farligt att cykla nerför eller uppför, framförallt nerför utan cykelhjälm. Så det var fint det, Astrid. Och så har du en här också. Irene Lönn, Eketrädgatan 20 på Hisingen, får också en sån här fin cykelhjälm. Vem ska nu få chansen att vinna 8000 på jackpotstapeln? Nu ska någon vara hemma när jag ringer. Här har vi den. Många siffror i det numret. Nilsen. Elisabeth Nilsen söker jag. Ja, trevlig. Tack. Vad hände? Elisabeth. Vad var det som hände? Ja, det var den andra telefonen som bröt. Alltså, ni har alla telefoner igång där för säkerhets skull. Ja. Ja, hejsan. Hej. Var det din son som svarade, eller? Ja, det var det. Ja, Elisabeth Nilsen, Vomedalsvägen 152 i Kållered. Stämmer. Du har nu vunnit 10 brickor till nästa vecka. Ja, tack. Jag hör på dig att du sitter och spelar, nämligen. Ja, jag har gjort det. Och nu har du chans att vinna 8000 här. Ja. Nummer mellan 0 och 9, vilket? Då tar vi 8. 8, ja. Hjulet snurrar. Det här kan gå. Det här kan... Nej, det går lite för fort. Du. Går för fort. En nolla. Ja, det var 6. 10 brickor. Ja, tack. Hej då. Hej då, hej då. Och vi har haft 2 stycken som har spelat på bilhjulet tidigare. De har fått 20 000 var. Nu ska vi spela en tredje gång här. Nu ska vi gå fram till bilhjulet. Och där står nämligen Sandra Johansson som spelar för sin morbror Roy Jansson som inte är hemma. Nu gäller det. Nu gäller det. Leif, tryck igång. Så stannar du där du känner för det. Nu ska vi hoppas på mycket grejer där. Varannan är ju 10 000 och sen är det varannan lite andra där. Där kommer bilen. Du fick 30 000 nu du. 30 000, grattis, grattis. 30 000, vad är morbror någonstans? Han är nog hemma någonstans, ja. Nu är han spänd på detta, men nu fick han 30 000. Han vågar sig inte i. Nej. Grattis. Tack. Jättefint. Nu ska vi se vem som får chansen nästa vecka här. På en Toyota får man chansen om man har serienummer 773, 773 och lottnummer 10147. Och den lotten är såld just på Kungshalls bingo, idrottens bingo i Kungshall. Så de som har köpt bingolotter där nere har chansen nu. Och ni ger det till känna så fort ni kan. Redan imorgon är ni ställda. Nu går vi fram till våra lådor igen. Vi har 4 stycken lådor kvar. 3, 4, 10, 11. Och de grejerna som är kvar nu som finns i några av de här lådorna. Det är alltså godis, det är laxfat, det är bingo och det är kläder. Det är de 4 vinsterna som finns någonstans i 3, 4, 10, 11. Nu vill jag först ha reda på vad det är låda 3 i låda 3. Och de som får chansen att ringa är de som har de 2 sista siffrorna här nu. Och har ni det nu så tar ni med er lotten till telefon och ringer. Och då får ni chansen här. Om ni har en lott vars lottnummer slutar på en etta näst sista. Lottnumret ska sluta på
16 så kastar ni på telefonen nu och ringer 25 0300. Vad är det för någonting i låda 3? Det är det handlar om. Hallå, hallå! Hallå? Jag har Trygves fina gitarr som saluterade här. Vem är du? Karl-Erik Johansson. Hej Karl-Erik, var bor du? Gäddbo. Vad är det i låda 3? Bingo. Nej, det är fel, ser du. Det är 2 bingobrickor får du för det. Ja, till nästa vecka. Hej då! Ja, hej då! Hallå? Ja. Vem är du? Jag heter Jane. Hej Gerd, var ringer du från? Bergsjön. Vad är det i låda 3? Göteborgarna. Nej, det är fel det också. Du har 2 brickor till nästa vecka. Mm. Hej då. Hej. Hej. Hallå? Hallå? Ja, hallå. Vem är du? Ja, det är Kurt Nilsson. Hej Kurt Nilsson, var ringer du från då? Sörhalsorget. Vad är det för någonting i låda 3? Ska vi se. Laxfart. Laxfart. Det är fel det också, du. Ja. 2 brickor till nästa vecka. Tackar, tackar. Hej då. Hallå? Hallå? Ja, hallå, ja. Vem är du? Lena Tumpvist. Hej Lena, var ringer du från? Från Biskopsgården. Nu har de dukat bordet för dig. Vad är det i låda 3? Asiko. Alldeles riktigt är du. Här har du kläder. Ja, tack för det. Jajamän, vi ska se här vad det står på lappen också. Ett presentkort på 2500 av fritt välj och det breda sortimentet. Ja, både dam, här för tjocka och småla finns det för du. Ja, tack för det. Hej då. Hej då. Hej då. Och då ska vi se vad det är låda 4, frågar jag nu. Vad är det för någonting i låda 4? Och nu ni som har de här 2 sista siffrorna i lottnumret som har chansen. Nu ska ni ha ett lottnummer som slutar på 50. Det ska sluta på 54. Alla som har 54 skynder och ring. Vad är det i låda 4 för något? Det är det det gäller. Hallå, hallå! Ja, hallå! Vem är du? Bosse Feif. Hejsan, Bosse Feif. Hej då. Vad är det i låda 4? Delikatessörna. Vad sa du? Delikatessörna. Vi ska se. Eftersom jag går hit så förstår du att du har gissat rätt. Ja. Här har du laxfatet. Tackar så mycket. Jajamän. Du har vunnit det här goda gourmetlaxfatet som du ser för 10 personer. Dessutom ett presentkort på 2000 kronor havets läckerheter. Tackar. Grattis och hej. Hej, hej. Hej då. Hej då. Och då hade ju de lite otur, de som hängde, för att vänta på sin tur. För de är chanslösa, för nu frågar vi efter låda 10 och nu ska vi ha nya slutsiffror. Låda 10, då är det ni som har de här 2 sista siffrorna som får chansen. Ni ska ha en lott vars nummer slutar på 20.
29. Alla som har 29 ringer. 250300. Vad är det för någonting i låda 10? Hallå, hallå. Ja, hejsan. Vad heter du? Eva Lundeström. Hejsan Eva, var ringer du från då? Hisingen. Vad är det, låda 10? Göttepojkarna. Det är Göttepojkarna, ser du. Jaha. Här har vi Göttepojkarna. Ja. Godis. Du har vunnit 10 kilo lösgodis. Jaha. Och dessutom en resa till Köpenhamn för 2 personer. Ja, tack så mycket. Tågresa uppehåll och 2 övernattningar och middag där ni kan både uppleva danska köket och gemytet, du. Ja. Grattis. Tack så mycket. Hej då. Hej då. Hej. Och då är det alltså låda 11 kvar, och den som får chansen att tala om för mig vad det är låda 11 ska ha en nummer som slutar på 40. 40. 40 ska det sluta på. Skynda nu. 40. Vad är det för någonting i låda 11? Hallå. Hallå, ja. Vad heter du? Bertil Hildén. Har du följt, var bor du någonstans? Mölndal. Har du följt med nu så har du alla chanser. Vad är det, låda 11? Det är det. Vad är det, låda 11 för något? Ja, jag ska ut och spela bingo, va? Du tror det? Ja. Du tror det, ja. Vi tittar här. Där står det bingo, ja. Vilken tur du. Ja. Du har vunnit ett presentkort på 500. Du kan spela bingo i Mölndalshallen till exempel. Ja. Eller Rebergshallen, Västerhallen, Kungarshallen, Nya Kungshall på Kungsgatan. Och dessutom ett presentkort på 2000 kronor. Charkvaror i Saluhallen. Du ser. Du ser? Ja, det ja, kanske det kan vara du. Min börda sa fru jobbat. Ja, det är bra. Ja. Grattis. Tack för det. Hej med dig. Ha det bra. Hej, hej. Hej. Och då fortsätter vi på hjulet här. Nu gäller det alltså att ta de 2 sista siffrorna i dagens lottnummer för att vinna en gratis lott nästa vecka. Eller när ni så vill, då går ni in i vilken affär som helst och hämtar ut den här lotten. Precis som om ni hade vunnit 100 eller 500. Gå in i vilken, byt ut första sidan mot en ny lott. Om ni har ett lottnummer som slutar på en etta näst sista. Den ska sluta på... Lottnumret ska sluta på 15. 15. Det går också bra om ni har en lott som slutar på lottnumret alltså. 80. 80 eller 15, 80 eller 81, 80. Det får inte bli 80 igen, då får då slå vi om. 15, 80 eller 84. Har ni något av dem? 3 tvåsiffriga slutnummer har ni vunnit en gratis lott nästa vecka. Gå in i vilken affär som helst och hämta ut den. Så har ni alltså chansen nästa vecka. 3 sista siffrorna nu. Det innebär att ni får ta med vem ni vill hit nästa vecka. Ta med första sidan. Ska ni vara gäst i studion. När ni kommer hit, ni är 2 personer, får ni 2 lotter var och sitta här och spela på. Enda chansen att utnyttja den här vinsten är att komma hit nästa vecka. 2 personer, 2 lotter var får ni. Bara ta med första sidan hit. Ni ska ha de 3 sista siffrorna. En lott som slutar på... 800. 800. En nolla. 800. Lottnumret ska sluta på 804. Eller... 100.
En etta till, 100. –112. Och den tredje... Jag såg det var en i studion här som vann. Hon ska tillbaka nästa vecka och vara gäst i studion. 800 igen. 800. 1-0 igen. 800. Blir det en 4 nu så är det samma som vi hade förut. Då slår vi om alltihop det här. Det blir det inte. Det blir 800... 807, 804, 807 eller 112. Har ni de tre sista siffrorna, är ni välkomna två personer nästa vecka. Ta med första sidan bara, byt ut den mot två brickor och var med som gäster här i studion. Och ta chansen, det ska ni absolut göra, för det är trevligt att se hur vi har det. Vi kör ju från samma ställe på måndag som vi gör på lördag. Och på lördagar är det ju väldigt fullt för den som vill komma hit. Men på måndagar finns det plats, så ni kan komma ner även om ni inte har vunnit och sitta här och vara med bland publiken. Kommer vi tillbaka nästa måndag, då är det ny måndagsbingo. Och imorgon på Frölunda torg börjar brickförsäljning klockan 11. Och ni tar med dagens brickor också, får ni extra chanser på det. Och dragningarna börjar från scenen på Frölunda torg klockan 12:30. Och Pierre Eriksson är där med dragspelet och underhåller innan. Så det blir liv i luckan på Frölunda torg imorgon. Och så på lördag vet ni att vi har 5-årsjubileum. Det är alltså 5 år sedan vi började i TV4. Det är 7 år sedan vi började här i vår lokal-tv-kanal. Men det är 5 år sedan i TV4. Och det ska vi fira med pompa och ståt på lördag. Så missa nu inte det också. Två fina bingolottosändningar har ni att se fram emot nu. Lördag och måndag. Och vi ska be att få tacka Mingos också för en jättefin insats. Tack ska ni ha. Och de kommer nu att avsluta med Marie Marie. Tack så mycket för ikväll. Marie Marie. En liten bricka från landet som längtar i stan. Ja, det är tidens gång, Marie Marie. Marie Marie. Ja, det blir tråkigt här på landet förutan dig. Så det är ingenting som för Marie Marie.
Bingolotto presenterades av Toyota Center.